securing a domination. Vinner gula rutor det då? Vakna på. Hä? I don't know. Svara mig på det mots. Atta fan, är det såhär var ju. Tobbe. Nice mark. Baker is out. Vad easy. Vad fan vad så sker det? Jag känner. Ja, det gjorde. Closing with Baker. Jag är sjuk på skit nu. Det är så. This is a bullshit. We took the advantage. Allies called a bombing run. Incoming. Nah, I'd have to make sure the bombing run is on me, really. Jävla murvägen. Kvädör. Föran är emot. Jag vet, jag gömmer mig. Doppel headshot. Gå mot spawn. Nej, spawn, B. Åh. Ja, grött C är gott nog det. Ja, jag missade C då. Jag passar på B, som by the way. Alla A menar du? Tog han på C. Ja, jag kommer en i värld. Åh, fy fan. Taking Baker. Så är det för fan. Baker is lost. Securing Baker. Sniper upp i vinduet där och ja. Jag är alltid lika gej. Jaaas. Bull. Åh, så missade jag. Headshots, ja. Höre, höre, höre! Höre, höre, höre! Jag hade toppen mot det. Höre, höre, höre! Höre, höre, höre! Losing objective Baker! Aj, man! Vad fan då? Tullefant! Du! Nej, men tullefant, det är lite mer roligt. Wow! Åh! Oh! Snipe! Wow, jävla snipe. Jag fick killen där, liksom. Kan jag fan komma från höger i värld? Ah, okej. Get fucked. Ja,
Apple Lannister's here. Oj, en på B. Ligger grase inne på B. Er dette mulig? Bro. Come out. To på høyre. Ok, han har skjønt det var der da. Selv over, han har blitt... Sniper drit! Sniper? Hva er en sniper? Sniper. Helt bak i spawn der, oh, høyre. Høyre, Ivar. Høyre. Oi, fytti. Coming. Ok, jeg tog gang. Tar B. Hæ? Nei! Se! Hva skjedde? Hva tid vi mistet C? Oi. Hva tid vi mistet C? Ja, tre. Ikke i hvert fall ikke med meg. Lighet. Kommer ni mot C, en. Ja, det er mange på C. Hvor er du på B? Hæ? Til det originaler da. Losing objective Baker. Det er ikke taken B. Baker is lost. Wow. Taking B. Taking Baker. Got a mod. Ooh. Nice. Ooh. Wait, bare final kill, ja. Det var dobbelt headshot, faktisk. Der borte, dobbelt headshot. Fy faen. Mark! Woo! Mark, ole, ole, ole. Bruh.